Bonjour. I denne filmen så kommer det å handle om les verbes réguliers du deuxième groupe, dvs. Si regelbundne verb på IR, og de her verbene kalles altså for andre gruppens regelbundne verb på fransk. Noen har dere støtt på, jeg tenker å ta opp noen som dere faktisk har sett, og noen andre. Finir har dere sett, til eksempel. Avslutte eller slutte. Agir, agere eller handle. Réfléchir, tenke. Eller fundere på. Choisir, som betyr velge, men ikke apropos presidentvalget som har vært, og presidentvalget som kommer holdes i vår i Frankrike, så er det ikke denne sortens velge, utan det her er som i choose, engelskans choose, og det her når man velger företräder, politiska företrädare, då pratar man istället om elier, precis som man på engelskan pratar om elect. Och election då, om val. Les élections présidentielles, till exempel. Presidentvalet. Så choisir är ett IR-verb, men dock inte elier. Rougir, som betyder rådna. Och det är så här att det finns en del IR-verb som uttrycker en förändring i stadie. Så att man kan mycket väl ta rouge och så sätter man på den här IR-ändelsen och så betyder det bli röd, som i rådna. Eller bli gul, jaunir, då har vi jaune och IR. Eller grandir, som devenir grand, alltså växa. Eller salir, där sal betyder smutsig. Så salir betyder smutsa ner. Det här är alla då utom IR exempel på IR-verb och de böjs då enligt det här schemat. Då är det så att för att få fram stammen så att man vet hur man ska böja de här verben, då tar man bort R och så får vi le radical, stammen, fini utan R. Och sen i singular så låter de här likadant. De låter precis som stammen. Je finis, tu finis, elle finis. I plural, här har vi ju för ER-verb, de regelbundna verben i första gruppen. Då låter ju den här likadant, men i andra gruppens verb så låter de inte likadant, utan vi har skillnad på elle finit i singular och elle finis i plural. Och det här s, som ni ser här, som jag har försökt att fetstila till lite, det ser ni också i de andra pluralformerna. Nous finissons, vous finissez. Och givetvis skulle ENT här också på elle finis vara mörkare här. Det är ju den vanliga, vad heter det, vanliga böjningsformen för plural. Men så kommer det här s till. Så je finis, tu finis, elle finit. Nous finissons, vous finissez, elle finisse. Vi ska ta ett par exempel. Je finis à 17h30. Tu rougis souvent, du rodnar ofta. Elle agit vite. Nous choisissons nos amis. Vous réfléchissez trop. Les enfants grandissent trop vite. Och här är ju les enfants, il, det vill säga plural. Tredje person plural. Och här ser ni då ändelserna lite tydligare också. Vi ska ta en liten övning. Jag läser igenom den här. Sen vill jag precis som vanligt att du pausar filmen och försöker fylla i här. Jag har angett verbet inom parentes. Och då är det ett verb med här som ni kan sedan tidigare, som är ett oregelbundet verb som visserligen i infinitiv slutar på IR, men som inte är ett regelbundet verb utan ett annat. Och det tror jag att ni kommer att känna igen. Vous, quel vol? Vilket flyg tar ni? Eller väljer ni? Je ne pas. Je, jag vet inte. Jag funderar. Nous, le meilleur prix, vi garanterar det bästa priset. Il, immédiatement, de agerar direkt. Elle, bien, hon växer bra. Tu, à quelle heure, när slutar du, förlåt, vid vilken tid, när slutar du, skulle man säga på svenska. Så pausa filmen nu, fyll i, och som vanligt, fyll i den grammatiska personen framför verbformen så att du liksom kopplar ihop de här. Men pausa, skriv ner och kom tillbaka. Okej, då ska vi titta på svaren här. Vous choisissez quel vol?
Je ne sais pas, je réfléchis. Og her var jo da savoir som var den der luringen, som visserligen infinitiv slutter på IR, men som er et oregelbundet verb. Så je ne sais pas. Men det tror jeg at ni har hørt så mange ganger at ni hadde peil på det. Nous garantissons le meilleur prix. Ils agissent immédiatement. Elle grandit bien. Tu finis à quelle heure? Det var de her 6 øvningene. Nå får du øve videre på egen hand. Til eksempel i 500-boken. A bientôt!